Hon stannade, stirrade och hon sa: "Vilka stora öron du har, Orr!" "Det är för att jag ska kunna höra det är bättre", svarade vargen. "Bättre", svarade vargen. Många ungdomar som har det modet som du har att träda fram här och berätta om att du är homosexuell. Emma, när upptäckte du att du var homosexuell? Nu. Oh! Så nu vill du att hela världen ska få veta. Din mamma, din pappa, dina två småsyskon Anna Maria, din bästa vän Karin, din mormor och morfar i Kalmar, din farmor och farfar i Krokom, din tränare Tore, hela laget, alla dina klasskamrater i hela skolan, din konfirmationsfest, alla samt hela bygden. Jag uppskattar väldigt att få arbeta med det jag gör. Men jag är framförallt väldigt glad för att komma ut och spela i mindre städer. Att inte bara vara liksom Stockholms centrerad, utan komma ut i landet. De som kommer och besöker min föreställning får se den. Och jag hoppas att de går hem med en massa frågor i huvudet som de själva försöker hitta svaren på. Efter varje applåd hon har tagit så seglar hon ut från scenen. Men inte helt. Hon återvänder och tar en ny applåd. Plötsligt vacklar hon till, men faller tryggt i armarna på motspelaren som påpassligt har skyndat till. Jag återhämtar mig snabbt och är redo för en ny ovation. Bravo! Bravo! Sara, Sara, underbara! Vi har väl alla dubbla liv, men just den här pjäsen handlar om Sara Bernards dubbla liv. Vi får träffa henne när hon är 78 år. Hon har ett amputerat ben sedan 7 år tillbaka. Hon ligger på en schäslong, tror jag. Det kan bli en fåtölj också. Vi har inte bestämt oss än. Ute på sitt sommarställe, Belle Isle, utanför kusten i Bretagne. Hon får hjälp av sin sekreterare Pitou under förevändning att skriva sina memoarer. Så gör hon upp med sitt förflutna. Hon hade en okuvlig energi. Så när medspelarna låg halvdöda i kulisserna, då sa hon: "Nu tar vi det en gång till." Och hennes minne var det tydligen inte heller något fel på. Hon behövde läsa en pjäs ungefär 4-5 gånger sedan satt den. Ja, det är rätt ovanligt om jag säger så.